Det var ju pretty fucking amazing. Och vi får besök i buren. Hej. Hej och välkommen. Hej. Hej Caroline. Hej Caroline, välkommen. Hej, hur är läget med dig? Hej, det var bra, tack. Jag har hört riktigt om att du jobbar, eller du pluggar. Precis, jag pluggar till läkare. Uff, kan du komma lite där mycket? Och så, vänta, ska bara göra så. Så, hur är läget med dig? Det är bra. Det är bara bra, tack. För hur länge har du pluggat? Det här är min andra termin, så okay. Jag är ganska ny. Mycket plugg, eller hur? Precis, mycket plugg. Men spännande. Vad heter den här muskeln? Ja, du. Bra fråga. Tummus. Dumt att quizza andra året. Men du har varit utomlands också, eller hur? Precis. Vart var du någonstans? Jag var i Ghana. Fantastiskt land, helt oklart. Absolut. Mm. Så där var jag och arbetade då med AIDS- och HIV-drabbade personer. I väldigt stor utsträckning, både ute i buschen men också på sjukhus och jobbade mycket i förebyggande syfte. Mm. Ute i skolor och föreläste och sådär. Har lite bilder med mig också. Så här är till exempel då ifrån en av skolorna i Ghana då, ute i buschen där jag liksom jobbade och arbetade och pratade i ett förebyggande syfte då för att försöka hindra spridningen av HIV och AIDS. Vilka regioner i Ghana var det som du fann dig i? Jag var i Accra och Cape Coast. Mm. Så Accra är då huvudstaden och Cape Coast ligger västerut. Precis. Längs kusten. Precis. Och vad fick du för intryck och vad var du med om när du var där? Jag råkade själv ut för en ganska hemsk upplevelse när jag var där. Mm. Jag arbetade då mycket intensivt med de här patienterna och fick själv i samband med en akut situation då att jag skulle sätta en nål på den här patienten. Om jag drar ut den här nålen så råkar patienten slå till mig för att patienten var i såna otroliga smärtor. Mm. Så det resulterade i att jag fick den här nålen i armen själv. Och blod är då en av de sätten som, och sprutor är ett av de sätten som överförs. Precis. Och vad tänker man då? I den situationen så var man ju helt skräckslagen. Och det här är faktiskt rummet där det här liksom hände. Mm. Och det var ju liksom, ja men hela livet förändrats där för några sekunder. Dels för att det drog igång en otrolig process liksom. Var den här patienten smittad? Skulle jag bli smittad? Och vad ska hända nu? Gärna börja spinna snabbt. Precis. Mm. Och ganska snabbt så beslutade man ju sig för att sätta in en bromsmedicin mot HIV. Eftersom att man inte visste för att det finns något som kallas här window-period då. Där det finns en risk för att personen är smittad och jag också kan bli smittad. Mm. Och de här läkemedlen har man ju fått en helt annan förståelse för idag. För att man blir ju otroligt dålig. Mm. Rasar i vikt och kan inte leva liksom ett funktionellt liv. Och det här är ju en process som pågick ganska länge, under flera månader då. Och jag fick ju lämna liksom Ghana tidigare för att komma hem och få vård i Sverige. Innan du, okej. Och då kunde man ju då, efter en lång tid, nästan ett halvår först, så kunde man då säkerställa att den här personen inte var smittad. Och inte heller jag då, men hela den här processen och sen du levde med den tanken i flera månader. Precis. Och ständigt då blir påmind om det här sticket men också hur det är liksom. Jag mötte själv så mycket okunskap både där nere, men man inser också väldigt snabbt hur mycket okunskap det finns i Sverige. Och det är ganska skrämmande faktiskt. Hur har den här upplevelsen påverkat dig? Det har ju påverkat mig på väldigt många sätt. Både i mitt yrke tidigare som undersköterska men också nu självklart som läkarstudent. Mm. Och det är ju en rädsla liksom för att det tog tid för mig innan jag kunde komma tillbaka och ta liksom blodprover och känna mig trygg i min roll igen. Och samtidigt så har det ju gett mig också erfarenhet, för det är ingenting som man kan liksom läsa sig till i en bok. Utan... Men den här okunskapen som du pratar om i Sverige, kan du beskriva den lite mer? Ja men alltså, många tror ju även, framförallt då nere i Afrika också, men även här, att det är fortfarande stor okunskap om hur sprids det här, hur smittas det här. Mm. Eller hur det är att leva med det också, tycker jag är någonting som verkar dyka så mycket just när man pratar om bromsmedicin. Precis. Och det är inte många som kanske är insatta. Man tänker, det finns bromsmedicin. Men vad har de för verkan? Hur fungerar de egentligen? Och att man blir så dålig. Sen är det självklart alla reagerar olika. Men det är ju liksom i klass med liksom cancermedicin. Där man verkligen man går ner i vikt. Och man typ cellgifter eller? Alltså. Ja, men med typ liksom illamående. Kan inte behålla någon mat. Och liksom hela den här processen. Hur...
Varför tycker du att det är viktigt att man är med och engagerar sig i den här frågan? Jag tycker det är väldigt, väldigt viktigt för att folk... Jag tycker det är väldigt viktigt att man engagerar sig som nu här i Musikhjälpen, just för att kunskapen måste spridas. Mm. Inte bara här, men också för att hjälpa liksom, utomlands. Liksom. Jag menar, här är en annan bild på liksom, hur det ser ut med... det här är liksom ja, men, en ambulans. Liksom. Mm. Det är så här, det finns inte liksom, tillräckligt... Det finns inte tillräckligt med resurser helt enkelt. Känner du igen det här som vi pratade med Williamson i Mosambik med just att ett stort problem som vi i alla fall återkommer till hela tiden, det är just det här med skammen. Precis. Känner du igen det också när du var i Ghana? Oh ja, absolut. Och jag menar, jag mötte så många utsatta och arbetade med både unga och vuxna liksom. Och där det var ständigt återkommande att de blev utkastade från sin familj. De fick inte husrum, de fick inte mat, de fick ingenting. Och har man då inte ens den här lilla tryggheten med familjen, nej, vad har man då liksom? Ingenting. Då har man ingenting. Vi kämpar ju också i mångt och mycket här för att försöka förbättra situationen för väldigt många människor som lever med HIV idag. Och hade du någon ljusglimt som du såg som gav dig liksom hopp och liksom tilltro till att det kanske går att skapa förändring? Jo, men det gjorde jag absolut. Alltså, framförallt då när man kom ut till skolor och så här, när man faktiskt på plats fick hjälpa till att engagera sig och låta unga liksom, ja, men vara med i frågeställningar och så där. Men samtidigt var det ju en ganska absurd situation att ta sig liksom genom djungeln till de här skolorna och själv stå där och föreläsa liksom då, och inte veta om man själv är smittad och samtidigt var väldigt sjuk på grund av de här medicinerna. Vad kommer du ta med dig från dina upplevelser i Ghana? Jag var med mig väldigt, väldigt mycket. Både allting som jag har fått se och uppleva, självklart. Men också den här kunskapen då, dels om vad man går igenom. För det... Men det fick jag aldrig när det här hände. För det måste man förstå att det är en otroligt sjuk incident. Ja. Och har du någon gång under den tiden som du har levt med okunskap eller inte vetskapen, har du ifrågasatt ett yrkesval, om man säger så, att vårda andra människor, för det är en stor sak man väljer att göra. Och när man vill bli sköterska eller läkare, det är en fantastisk fin grej. Jo, men absolut, det har man ju gjort. Det är klart att man har ifrågasatt, och som sagt, det tog ju lång tid att bygga upp kroppen sen igen efter den här behandlingen, nästan ett år liksom. Och sen också då att komma tillbaka i sin yrkesroll och känna sig trygg i det här igen. Det gör man ju liksom, det gör jag ju fortfarande inte idag. Mm. Utan man är ju verkligen vaksam och uppmärksam på varje moment som man gör. Caroline, tack så hemskt mycket för att du var med oss här idag. Tack. Och tack så hemskt mycket för att du stöder oss i kampen för att stoppa spridningen utav HIV. Tusen tack. Det är nu dags att gå över till nyheterna. Fortsätt önska låta på 72 999, skriv 50 100 eller 200 följt av låten och artisten ni vill höra. Emmy, det är nu dags för dig att leverera lite nyheter. Tack för Kodjo och första med rassian mot Pirate Bay. Polisen ska nu gå igenom de datorer som blev beslagtagna i en serverhall i Stockholm. Samtidigt så släcktes den omstridda sajten. Lars-Peter Hille, du har följt Pirate Bay under många år. Är det här döden för sajten? Ja, man vet aldrig med Pirate Bay. Det är som en katt som har nio liv. Men jag skulle gissa att det här kan vara slutet eftersom att den har legat nere så pass länge nu. Vad händer nu? Pirate Bay har ett stort stöd bland nätaktivister som dels kommer att försöka få upp sajten igen, men vi har också sett tidigare att ilskan kan gå över till att man försöker sänka sajter, och bland annat mot regeringen och polisen. Tack för det, Lars-Peter Hille. Nu är det snart slut på filmerna som bygger på böckerna av Tolkien. I natt var det premiär för den tredje Hobbit-filmen. Så här säger filmrecensenten Gunnar Bolin om Hobbit-trilogins slut. Jag vet att vi tog upp för att den här trilogin är slut. För att jag kände att man kan inte kavla ut det här längre. Ja, Hobbit-trilogin har blivit omnämnd som en av de dyraste produktionerna någonsin. De tre filmerna har tillsammans kostat 5,3 miljarder kronor och i natt var det premiär i Sverige för film nummer 3, Femherrarslaget.
Studenten Kajsa Stolt har varit på alla tidigare premiärer och för henne är slutet av filmen väldigt viktigt. Jag tycker om luckorna, så jag vill gärna att de ändå försöker ha samma andemening i slutet i filmen som de har i slutet av boken. Liksom. Hobbit-trilogin tillsammans med de tre tidigare filmerna om Sagan om ringen tror Gunnar Bolin blir epokgörande, fantastiskt sätt att filmatisera den här sortens fantasy på. Men Kajsa Stolt tror inte